Då så Olle, då var det dags att ta bort dina två plåster. Nej men nej, det är det värsta jag vet. Men du vet, jag har två bra trick för att ta bort plåster. Vadå? Vi har blåstricket och sen har vi den magiska sprayen. Coolt. Ska vi testa dem? Okej. Okay. Då gör vi det. Då tänker jag att vi tar sprayen här på armen. Ja. Mm. Först måste jag öppna lite grann här så vi kommer åt. Då kommer vi göra så här. Se om vi kommer åt den där. Och så kommer jag spraya lite så här i taget. Ska du se. Det åt ganska mycket spray. Men du ser, man behöver inte dra någonting. Den bara hänger med. Och så tar vi sista biten här nu då. Den blir lite blöt, men det gör ju inget. Så Olle, då var det borta. Jo, det kändes inte ens. Perfekt. Men du, ska vi köra blåstricket på den andra? Ja. Mm, då gör vi det. Då Olle, var det dags att ta bort nästa plåster. Nej, men nej, det är jätteont precis här. Men vet du vad? Då kör vi blåstricket. Vad är det för något? Jo, blåstricket det är att man blåser samtidigt som man tar bort den här. Men det gör väl också ont? Ja, vänta ska du se. Jag tror att du kommer tycka att det funkar. Ska vi köra? Okej. Mm. Tar vi lite taget. Och sista. Kändes det något? Nej. Vad bra. Det funkar. Blåstricket. Mm.